styrka. Snipade din gulkan har ni kommit. Jag heter Bobby Brown från MTV och nu ska vi besöka Karlssons gård, och det är alltså den här gården. Och ja, vi ska titta efter, intervjua lite bönder, kolla vad de har för problem och vad de lyssnar på för musik. Kanske ska de få en önskelig. Men låt oss besöka en bonde. Ska vi se om vi hittar någon här? Följ med. Hallå, en bonde! Han var inte särskilt öd. Vi springer efter och fångar honom. Följ med. Nej, det var jag med. Vad är det bonde man kan filma? Och vad lyssnar du på för musik då? Jag lyssnar på dansman och Rednix. Ja, okej, det låter väldigt mycket från igår. Vad är det för djur jag har? Är det grisar eller? Nej, det var min pappa och höne. Jaha, det är din pappa och höne. Och vad odlar ni här? Chips? Eller? Nej, nu odlar potatis. Oj. Det är det man gör, chips. Ja, det vore ju roligt att se om vi kunde få titta på den här chipsen. Kanske det, pratar vi pappa. Jag tar den. Vad är det du har till? Min motordrivna rullstol. Ja, är du handikappad? Nej. Jag pratade med far igår. Nämligtvis han som står där. Så nu tänkte jag att vi går bort och tittar hur det går till. För mig. Ja, det är alltså potatislandet där och jag har fått veta. Och det där är de två bönderna som sköter potatisodlingen. Ja, vad har hänt här? Ska det se ut här? Potatisen har blivit till sten. Ja, potatisen har blivit till sten och det är ett stort problem här i Sverige. När det blir jävligt kallt så fryser potatisarna. Och potatis som är gjord av magnesium blir då till sten. Ingen groddar på den här. Nej, som ni ser. Ingen potatis. Skulle det inte hjälpa för en jumbo-potatis. Men nu är den slut. Och vad gör ni åt detta problem? Ja, vi har nu köpt in den här bättre potatisen. Ja, jag ser det. Ja. Men okej. Okay. Är det till kattmat? Jävlar, stoppa! Nej, pappa! Nej, det är mat! Ja, det är problem i bondevärlden det här. Du är så dålig! Du gör inte illa dig, barn! Det där kanske gick lite hårt till, men
jag försäkrar att ingen skadades. Visst? Ingen halskant. Hör käften. Ja, det börjar bli mer och mer fientliga ord som uttrycks ur hans mun. Det här problemet i bondsamhället med så mycket slagsmål är väldigt vanligt. Hur kände du när du blev förnedrad? Nej. Har du något att säga till din far? Nej, han är elak. Ja, ni hör det själv. Han är elak. Pappa, jag måste låna spaden. Du får gräva med händerna. När jag var barn, du grev en Göta kanal med händerna. Fötta, du får gräva nu. Bort! Dumma dig. Jävla skitunga, jävligt. Ja. Förut när du slog min pojke, hur kände du då? Han hade ju varit olydig. Han hade varit olydig och därför så bröt du nästan nacken av honom. Ja, han är ju CP-skadad, den där skitungen. Jag ser här att du har att du har ett ryskt plakat där. Ja. Är du kommunist? Jag är kommunist. Kamrat Stalin. Jag kände aldrig honom, men... Vet du vad kommunismen innebär? Ja, jävla skitunga! Fuck you. Kommunismen innebär bättre samhälle åt alla, rättvisa, frihet och barnagning. Man får slå sina barn om de har varit olydiga. Ja. Det är just för att föra kommunismens manifest igen. Vi tittar. Detta är en mycket vanlig ogräsform i Sverige. Och vi har fått hit en expert som ska visa hur man tar bort det. Erik, eller vad du hette? Erik. Ta bort det. Nej. Varför? Ta bort det! Kan du göra det? Du är en jävla gubbe. Förlåt. Anslöm. Kan du säga till din son att ta bort ogräset? Han har inte rensat färdigt. Erik! Du behöver inte lita på sådär. Du får äta upp det! Nej! Ät efter din jävla bajskorv! Ät det! Nej, så var det så dum mot dem. Ta din jävligt klart! Ta din banne klart! Och du stänger av kameran! Du stänger av den! Nu har vi lugnat ner oss här. Och vi ska få se hur man gör. Anselm. Nej, Paul. Oh. Och nästa dag så ska vi planera att vi ska plantera en potatis. Det har vi planerat.